Hej och välkommen till Herbert Nathan & Companys julkalender för framtidsspaningar inom HR-tech. Bakom dagens lucka gömmer sig spaningen om Robotic Process Automation, även förkortat RPA. RPA är en teknik som är utmärkt för automatisering av repetitiva och regelstyrda uppgifter som tidigare utförs av människan. Ett exempel på det är att flytta data från ett system eller verktyg till ett annat som är väldigt regelstyrt, som sagt. Men som ni kanske förstår, RPA löser givetvis inte alla problem och den kan inte vara kreativ, utan kanske snarare kan förvärra situationen om den används på fel sätt för vissa organisationer. Men hur vet vi då om den kan passa för just era HR- eller löneprocesser? Hör av er till oss på Herbert Nathan & Company så kan vi diskutera det vidare. Eller gå in på länken i inlägget. Vi hörs!